vilka där ute ska nomineras tycker du? Och, ja, så en uppmaning till de som kanske ska anmäla någon. Ja. Jag tycker man ska uppmärksamma personer som vågar stå upp för andra även om det kan vara läskigt för en själv. Som visar mod och medmänsklighet. Det tycker jag är viktigt. Och det är viktigt att eldsjälar har inte bara med sport att göra. Nej, absolut inte. Alltså, man kan ju hitta eldsjälar överallt i samhället.